Sådär. Här så är det frågan vilket tal ska stå i rutan så att likheten gäller. Så det jag får göra här är att räkna ihop vad blir de här två talen som jag redan vet på vänstersidan. Så vad är 8,07 adderat med 2,33. 8,9,10 och så sen 7 plus 3 det är 0 så det här blir 10,40. Så. Och Vad ska jag då lägga till? Till 10,40. Jag ska ju plussa någonting och så sen ska svaret bli 12,45. Så då kan jag ju tänka att vad ska jag lägga till? Jo, Från 10 till 12 så är det 2 och från 40 till 45 så är det 05. Så jag ska lägga till 2,05. Så i rutan ska det stå 2,05. Tycker ni att det är krångligt att göra som jag gjorde här så skulle man kunna tänka sig att jag tar 12,45 och så drar jag bort 10,40. Har jag 12 ska jag dra bort 10 så får jag 2. Har jag 0,45 och ska jag dra bort 0,40 så får jag 0,5. Så jag får svaret 2,05 i vilket fall. Sådär.